Tillsammans ska vi hitta på något, sidan 12. Skriv meningar om orden. En rast, raster. En restaurang, flera restauranger. Mitt emot. Passa, passar, passade. Länge sedan. Bläddra, bläddrar, bläddrade. En nöjesida. En skådespelare. Flera skådespelare. När som helst. Byta om. Byter om. Bytte om. Beställa, beställer, beställde. Den här ordlistan finns också ute på Teams under uppgifter, och då ska du skriva meningarna i det dokumentet och lämna in som en uppgift imorgon tisdag den 8 september. Lycka till!